Här är statistiktjänsten Infostradas hårda dom inför Sveriges OS i Rio de Janeiro i sommar. Den internationella och oberoende statistikdatabasen har spott utgången i samtliga grenar under Rio-OS baserat på deltagarnas tidigare resultat. Där landar Sverige på sex medaljer, varav ett guld, under sommarens spel. Det blir i så fall två medaljer färre än vid senaste sommar-OS i, i London 2012 och ett av Sveriges svagaste resultat i den olympiska historien. Endast fem gånger tidigare har Sverige tagit sex medaljer eller färre vid en sommarolympiad. Sara Sjöström väntas bli det stora glädjeämnet för svensk del med tre individuella medaljer, en i var valör. Guldet tippas komma i favoritdistansen 100 meter fjäril. Den svenska olympiska kommittén har ännu inte satt upp några medaljmål för sommarens OS, men ordförande Stefan Lindeberg säger till Expressen att truppen ligger på ungefär samma nivå som inför OS i London 2012.